Som gul. Nu är det första och tredje banan den här gången för Masterpar Peter Karlsson för Peppan. Röd, blå och gul. Fjärde hitet slutade 5-1 till Masarna. Tre poängar till Tommy Sten på tiden 66-9. Två Tord Lövdin, tre Nils Eriksson och fyra Peter Karlsson. Nej, det uppstod ett fel. Tre var Peter Karlsson och fyra Nils Eriksson. Totalt Masarna 16, Skepparna 8. Det femte hitet får för Masarna se Kjell Bergström röd, Kjell-Åke Gudmundsson blå och för Skepparna Kalle Lindgren vit och Sune Stark gul. Blå och röd. Femte hitet slutade 3-3. Tre poängen till Kalle Lindgren på tiden 65-6. Två Kjell-Åke Gudmundsson, tre Kjell Bergström och fyra Sune Stark. Totalt Masarna 19, Skepparna 11. I det sjätte hitet får för Masarna se Christer Sjösten röd, Janne Holmqvist blå och för Skepparna Janne Johansson vit och Nils Eriksson gul. Ja, omstarten här i sjätte hitet berodde på att domaren stoppade hitet på grund av orolig start förra gången.
blå och gul. Sjätte hitet slutade 5-1 till Malsarna. Tre poäng till Tom Christer Sjösten på tiden 66-0. Två är Janne Holmqvist, trea Janne Johansson och fyra Nils Eriksson. Ja, du, återigen ber om ursäkt här. Trea var Nils Eriksson och fyra Janne Johansson. Totalt Masarna 24, Skipparna 12. I det sjunde hitet får vi för Masarna se Sören Sjösten röd, Tommy Sten blå. För Skipparna Benga Jansson vit och Benny Ekberg gul. Gul, vit, blå. Sjunde hitet slutade 5-1 till Skepparna. Tre poäng till Benny Ekberg på tiden 66 blank. Tvåa Bengt Jansson, trea Tommy Sten och fyra Sören Sjösten. Totalt Masarna 25, Skepparna 17. Det åttonde hitet får vi för Masarna se Kjell Bergström röd och Kjell-Åke Gudmundsson i blå. För Skepparna, Janne Johansson i vit och istället för Nils Eriksson kommer Kalle Lindgren i gul. Gul, vit, blå. Domaren dömde tydligt annat än vad jag sa, så rätta ordningsföljden i det åttonde hitet var vit, gul, blå. Hitet slutade därför 5-1 till Skepparna. Tre poängen till Jan Johansson på tiden 67 blank. Två var Kalle Lindgren, trea Kjell-Åke Gudmundsson och fyra Kjell Bergström. Totalt Masarna 26, Skepparna 22. Nionde hitet får vi för Masarna se Christer Sjösten röd, Jan Holmqvist blå. För Skepparna Bengt Jansson vit, Benny Ekberg gul. Och att vi ska börja bli så här. Vi ska börja bli så här.
Vit, röd, gul. Nionde hitet slutade 4-2 till Skepparna. Tre poäng till Bengt Jansson på tiden 66-4. Två Christer Sjösten. Trea Benny Ekberg och fyra Jan Holmqvist. Totalt Masarna 28, Skepparna 26. Tionde hitet får vi för Masarna se. Sören Sjösten röd, Tommy Sten blå. För Skepparna Kalle Lindgren vit och istället för Sune Stark, Peter Karlsson är gul. För att enligt summaren så var det Tommy Sten som glöt bandet där. Det var ju utgivet. Ja, det blir det här omstart i tionde hitet sedan Tommy Sten bröt ett startband i första försöket och därmed blir utesluten. Röd, vit, gul. Tionde hitet slutade 3-3. Tre poäng till Sören Sjösten på tiden 66-9. Två var Kalle Lindgren och trea Peter Karlsson. Medan Tommy Sten som sagt var uteslutad.